Helt makabert och fascinerande på samma gång. God morgon. Då har vi lämnat hotellet för natten och kör vidare söderut. Tanken var idag att vi skulle ha våra intercom kopplade till kameran, men tekniken strular så att vi får se om vi kan få igång det under resan även där. Nu är vi i alla fall på gång. Första målet för dagen är Kutna-Hora eller Sedlec som en förort heter där. Och där ska det finnas en benkyrka eller ett ossuarium, en benhus där det ska finnas fullt av mänskliga skelettdelar liksom, som en point of interest som vi har sett på nätet det också givetvis. Men vi får se när vi kommer fram här nu då vad det kan vara. Tror du vi har hittat benkyrkan nu? Ja, vi får se. Jag har varit inne i den här berömda benkyrkan. Fick tyvärr inte ta några kort där inne, men fick med en broschyr i alla fall. Allt med skelettdelar. Ska se om jag kan få fram en bra här. Olika formationer. Helt makabert och fascinerande på samma gång. Man kan ju söka fram. Man kan ju fundera på var den kommer ifrån, men det kommer vi att läsa i den här nu. Ja, lite mäktigt. Vi ska äta lite lunch här i Kutna-Hora. Sådär. Ett två. Det här är fan mig too much. Teknikens under. Provar att snacka lite igen om. Lämnar Kutna-Hora och kör mot Krymlov. Medeltida stad som också en point of interest. Hur vi kommer fram där i tid och man kan gå runt och kika lite. Ja, precis. Kommer det lite skillnad att köra idag. 19 graders temperatur mot 38 igår. Nästan så jag får sätta på handtagsvärmaren. Det vill jag inte göra det på i alla fall. Vi slipper hälla vatten på kläderna under MC-stället idag i alla fall. Det är gött. Ja. Idag är egentligen en behaglig körtemperatur. Ja. Och jag som är lite frösen. Ska vi hoppas att vi klarar undan i alla fall från de mörka morgnarna framöver, men... Ja. Vad var det du sa i de tidigare filmerna då, om odlingarna? Vad såg du för någonting? När jag såg spannmål så såg du... Det var mycket... Nog kvinnig korotis förresten, om den uttalas så. Alltid lika spännande. De odlar jättemycket... mycket grönsaksodlingar istället för bara spannmål som vi ser ofta annars. Men massa kål, det är säkert mangold och lök och jag sitter de och skördat vitkål och rödkål. Det var lite fascinerande. Det var lastbilar med tvärgående arbetsbänkar som körde ute på åkrarna när de skördade någon slags kål var det väl, så gick det stor skock människor i bredd liksom och plocka och la på arbetsbordet som stack ut från lastbilen. De var många. Ja, men mysigt det var här. Ja.
lite skillnad på kvalitet på vägarna också. Ena stunden så är det jättefina vägar och andra stunden så är det så här. Ja, lite svårt att hålla med alltså. Nej, du får jaga på lite. Jag kommer på sikt. Är det 90 så är det 90. Nej du. Det är så bra dämpning, ja. Det är väl mest de här vägar vi åker på som det inte finns någon mittlinje genom skogar och landsbygd. Det är ju stor del procent, eller vad säger du? Absolut. Små byar som är oftast helt öde. Det är inte lätt att få en fika. Nej, det har vi gett upp, tror jag. Man kan ju tycka att det borde kunna stå i alla fall 4 plaststolar på bord. Man kan få till en kaffe någonstans, men nej. Nej. Och är det byskyltar så är det 50 kilometer i timmen. Vikovic. Eller? Ja, det lät väl bra. Vi tror det heter Vikovic. Alltså. Så länge det inte säger några apostrofer eller accenter eller akuter, så ja, kanske vi kan ha en möjlig chans. Ja, efter lite läsande om de här benkyrkorna och benhusen som finns så är det helt enkelt platsbrist på gravplatser som gör att man gräver upp staplar i hus och får mer effektiv förvaring av avlidna och annat. Groteskt att gå där egentligen, men ändå en point of interest. Nu styr vi mot Český Krumlov istället. En stad som är med på Unescos världsarvslista. Ingen aning om vad vi kommer att möta, men det ska bli intressant i alla fall. Vi får se vad det blir. Nattens hotell. Det kan väl bli bra, va? Jag tror det blir bra. Vi är på väg in till Český Krumlov för att se på någon medeltidsstad. En gammal stad helt enkelt. Hela byn verkar vara uppbyggd runt en å. Flod som rinner igenom här. Så inne i de äldsta områdena så får man inte köra bil. Och det är väl bra. Det var lite häftig vägg. Vad heter det när det blir lurar ögat? Reliefer, ja. Målningarna här är ju jättefina.
Inte om det syns på filmen, men det är liksom hur borgen slottet är byggt uppe på inne i berget. Oj. Lite pampigt. Vi tänkte vi skulle ta något lite tjeckiskt där det kändes som öl är ju givet då, men någonting lokalt så. Så vi tog typ Fläsk och raggmunk och kroppkakor. rejäla portioner. Yummy. Efter en god frukost på ett kanonhotell så fortsätter vi söderut. Fortfarande i Tjeckien, men idag lär vi komma in i Österrike. Och som vanligt har vi inte en susning om vart vi hamnar när det är slut på dagen. Så vi får se. Jaha, är det Österrike nu? Ja, vart köper vi vinjett då? Sitter du inte tillräckligt på hojen? Inte så här. Det blir bra ute. Godfika längs vägen i Österrike. En liten benstrejkare. En liten benstrejkare med banan och torka korv. Här kommer fler hojar. Alltså det är så vackert. Snett upp vänster här nu då. Ja, precis. Jävlar vilken backe. Undrar om det syns på GoPro. Ja, den var brant. Jäklars. Här. Säger du? Nu Alltså, stannar jag där till vänster av mig. Eller går det, tror du? ja, det går väl. Det går väl. Ska du berätta varför? Nej. Du ska inte berätta varför. Nej, men jag är i nöd. Här ville du stanna. Okej. Ja.
Lite lunch efter vägkanten. Någonstans i Österrike. Snabbmat. Så har vi haft lite teknikstrul. Vi har försökt att prata samtidigt som vi kör. Och fick ihop en stund. Men det funkar inte så jäkla bra. Nej, vi lägger ner det. Vi lägger ner det. Det får bli som det blir. Makaroner och köttfärssås. Och tunnbröd. Ja. På väg upp för ett pass som heter Sölkpass. Inte det värsta passet i världen, men ja, det är ett pass i alla fall för de som samlar på sådana. Väl värt en körning. Gasthof Hirschenwirt blev det för natten. Jag har beställt in wienerschnitzel.